Välkomna till ytterligare ett Warcraft-avsnitt. Den här gången ska jag visa upp en custom games, en för orcherna och en för humans. Ja, vi möter med människor, börjar med dem och så ser jag till att... Vi sätter dungeon. Och så ska vi hitta människorna och döda dem. Då sätter jag igång då. Jag kommer köra dungeon. Istället för såhär. Så här ser en dungeon ut. Okej, nu är det stöd nu. Nu bara rör oss runt här och försöker hitta fienderna. Som ni ser så har fienderna olika attacker. Den här katapulten har skjutit ut till exempel. Det här är Raiders. De lider ju... Människornas variant är ju ryttare. De lider ju på hästar. Medan orchernas variant, de lider på vargar. Som sagt, det här är mer en uppvisning av själva dubbarna bara. Jag kommer inte köra jätteseriöst. Dark Vision gör att man kan se igenom det här svarta. Men hans Unholy Armor, ska vi se vad det är. Ja. Okej, det betyder det att de får lite mer rustning. Okej, nu kom det någon sån här spindel. De här. De kan testa så här demon. Så. Nu så kan demonen komma så här bara. Krossa. Så kan man använda så här demoner som bara kommer så här. Förmodligen så kommer de här trupperna att finnas här någonstans. Oj, tydligen låter jag ha ihjäl min egna gubbe där. Så, då ska jag in här. Kanske finns någonting här inne att se. Aha. Här fanns det inget. Kan man ta upp dem hit och se vad som finns här uppe då. Oj, vi dödade en skorpion. Oj då. Hjälp! Han kommer som en fiende där. Dark.
Jag ser det här ut med andra dubbar. Går med sin demon så är det bara. Först är det bara så att jag inte hittar någon människa någonstans. Just det, jag ska ta och visa vad som händer om man... att man kan resurrecuta, alltså man kan rösa döda units också. Slätt. Och så kan vi bara utforska området och se om vi hittar de här människorna. Lite skurkar på vägen. Kolla här, nu ska vi se. Sådär. Kolla, nu fick vi ett slätt här. Det kan jag inte göra. Och det här är attack bara. Det där är Dark Vision, nu gör jag så att man kan se igenom. Till exempel mörker. Burglars.
det var som att man kunde hitta något gömma så. Ja, men då ja, då kan det se det här som en uppvisning av de olika unitsen. Och så kan man samla spindlar så här. Och sen också Cloud och Portion då, som innebär att man att jag skickar ut den så där. Så om det står units där, då blir de skadade. Och attack, det är väl automatiskt att göra. Men det här får väl bli allt då. Det finns inte så mycket mer att visa upp egentligen. Så ja, hörs nästa gång. Då kör jag med människor. Mm.